I den här uppgiften så ska jag i A lösa vilken poäng ger ett hopp på 174 cm. Så det jag gör det är att jag istället för H i det här sambandet sätter in 174. Så jag löser P 174 lika med 1,84523 multiplicerat med 174 minus 75 upphöjt till 1,348. Och det jag gör då är att jag slår det här på miniräknaren och så får jag det till 903 poäng. I B-uppgiften så är frågan vilken höjd ger 1000 poäng. Så P av H är 1000. Så istället för att skriva P av H här så skriver jag in 1000. Så då får jag 1000 är lika med 1,84523 H minus 75 1,348. Och så sen ska jag lösa ut vad H är. Jag börjar med att dividera med 1,84523. Så då får jag det till, jag kan skriva vad jag gör, 1000 dividerat med 1,84523. Det här ska vara lika med då H minus 75 upphöjt till 1,348. 1000 dividerat med det här, det är detsamma som 541,937 är lika med. Och så sen hade vi då det här H minus 75 upphöjt till 1,348. Då upphöjer jag båda sidor här till 1 delat med 1,348. Så jag får alltså att 541,937 upphöjt till 1 genom 1,348 är lika med H minus 75. För upphöja högerledet till 1 genom 1,348 så blir de här exponenterna när jag multiplicerar dem med varandra så blir det 1. Och det här då, det är detsamma som 106,697. Och det ska vara lika med H minus 75. Så då adderar jag 75 på båda sidorna. Så får jag 181,697 är lika med H. Så svar. Höjden. 181,7 cm ger poängen som söks. Alltså 1000 poäng.